Hej, jag tänkte visa hur man monterar en niskbindning på en skida som har en nisplatta. Och även hur man justerar bindningen sen. Vi monterar den på det här sättet att vi skjuter på den på det här sättet. Sådär. Sen får man med sig ett litet verktyg som ser ut så här. Man sätter verktyget i det hålet åt den riktningen man vill att bindningen ska gå i. Sådär. Sen när den sitter på plats så kan man även justera då, både fram och bakåt. Fördelen med att justera bindningen framåt är att man får ett ökat tryck på den främre delen av fästzonen. Vilket gör att det blir något lättare att åka skidor och få fäste på skidan. Flyttar man bindningen bakåt så släpper trycket, spannet blir något högre och man kan öka chanserna på bättre glid. Att flytta bindningen framåt, då gör man på detta sätt. Nissverktyget i det främre hålet på bindningen. Texten uppåt, tryck ner flärpen och skjut bindningen framåt. När man tar den bakåt så sätter den i det bakre hålet, texten uppåt och så tryck till och flytta bindning. Vi monterar alltid våra bindningar på tyngdpunkt där man skulle borrat fast en bindning.